Just nu är jag jättearg. Mitt lag förlorade finalen i Champions League. Jag spelar Real Madrid och anfallar. Varför blev jag utvisad? Detta är en pojkes inledande text om sitt sömnadsarbete. Publicera eller inte. Jag heter Barbro Sköldenberg och arbetar som textillärare på Sofielundsskolan i Malmö. Jag ställer mig ofta frågan, hänger jag ut mina elever när jag låter dem publicera sina skolarbeten på nätet? Allt började för 2 år sedan. Treorna sydde en nalle och snickrade ett hus på slöjden. I nalleresan följer vi hans resa genom Sveriges skolvärld. Från Karesuando i norr, vidare söderut. En sajt skriven av skolbarn, för skolbarn, genom Nalles ögon. Barn delar med sig av kunskap och berättelser från sin stad och skola. De jämför och kommenterar. Nu går eleverna årskurs 5 och Nallen har ännu inte kommit hem. Så i våras uppmanar jag en slöjgrupp i årskurs 9 att blogga om sina slöjdarbeten i Redesign It. En sajt som synliggör lärandet med en fortlöpande dokumentation i text och bild. Egna arbetsbeskrivningar och steg-för-steg-instruktioner. En möjlighet för eleverna att dela med sig och uppmuntra varandra i sina arbeten. Allt kan läsas av alla. Kamrater, skolpersonal, familj, intresserade. Frågan återkommer. Hänger jag ut mina elever när jag låter dem publicera sina skolarbeten på nätet? Det leder mig vidare till frågan varför. Varför uppmanar jag mina elever till nätpublicering? Mina elever uttrycker att det de skriver blir på riktigt. Deras arbeten blir viktiga för dem. De får en större medvetenhet om vad och på vilket sätt de vill dela med sig av sin arbetsprocess. Att det spelar roll hur de använder sig av språket med ämnesspecifika ord och begrepp, både muntligt och skriftligt. Det är med stolthet som eleverna låter andra ta del av deras arbeten. Alla barn och ungdomar vill bli sedda och bekräftade. Bloggen når så mycket längre. Tillbaka till frågan. Hänger jag ut mina elever när jag låter dem publicera sina skolarbeten på nätet? Det kräver att jag först besvarar frågan. Vilka är våra förhållningssätt vid nätpublicering? På Redesignit uttrycker eleverna att bloggar ska vara kul. Det innebär att skriva inlägg och kommentarer samt publicera bilder och film. Ett ömsesidigt givande och tagande och en ökad medvetenhet om sitt uppförande på nätet. Alla texter granskas, både innehållsmässigt och språkligt, av mig tillsammans med eleven. Det är viktigt att inte göra bort sig, säger eleverna. Allt kan läsas av alla på nätet. Så sant, arbetssättet är till för att lyfta och inte sänka. Att kommentera ingår också i att blogga, att ge varandra feedback och visa att man har läst. Det är självklart att skriva schysst, det är ju skolarbete, säger en elev i 9:e klass. Som en extra säkerhet godkänns alla kommentarer om mig. Olika åldrar, olika grupper, olika önskemål. 9:orna i Redesignet har valt att vara anonyma. Men de yngre eleverna i Nallresan gärna ser sina namn kopplade till texterna, men inte till bilderna. Oavsett blogg är vår ambition att inga bilder kopplas till elevernas namn. Bilderna ska fokusera på arbetet och inte på individen. Naturligtvis tar jag alltid del av de skriftliga medgivande för publicering av foto och film från vårdnadshavarna. Jag efterlyser också en medvetenhet hos eleverna att allt de skickar iväg för publicering hamnar någonstans. Det går inte att gömma sig bakom datorskärm fast den kanske känns så i många lägen. Vad blir svaret på frågan? Hänger jag ut mina elever när jag låter dem publicera sina skolarbeten på nätet? Nej, de positiva effekterna överväger. Att publicera skolarbeten på nätet är ett bra sätt att integrera slöjdämnet med språkutveckling och modern teknik. En möjlighet att återkoppla, utveckla och synliggöra sitt lärande. Eleverna ser bloggande som just det, ett skolarbete. Men det öppnar dörrarna för samtal kring vad vi publicerar, hur en text eller bild kan manipuleras och missbrukas. Mitt råd är, var tydlig med ramar och spelregler, var lyhörd till önskemål och våga diskutera nätetikett. Vi måste alla respektera och värna om varandras integritet på nätet, såväl i skolarbeten som på sociala medier. Så gick det då för våra porträtt? Jo, de publicerades en efter en som de blev färdiga på nätet.